kommer då RK cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått mellan nästa tre Pancake som öppnar bra. Där invändigt finns två Cashmere Zone med det tre Pancake till ledningen. Sedan följer fyra Beautiful Girl först i andra spår. På gång i spåren sju Niras Dragonfly. Sedan har vi där invändigt som tredje häst 10 Cheers to You. Följd där utvändigt sedan gör fem Semma TT. På väg fram är nummer sju Niras Dragonfly via tredje. På väg upp till 500 meter för Pancakes del kommer dit där på E19,5. Andra utvändigt fem Semma TT när sju Niras Dragonfly tar sig fram utvändigt. Ledande tre Pancake 1500 meter ifrån mål. Två Cashmere Zone i rygg på ledaren följd av 10 Cheers to You. Luckan är sen till de övriga. Den leds ut av utvändiga 6 KG Embless. 3 Pancake med Niras Dragonfly på utsidan. Upp till kilometertiden för 1000 meter kommer Pancake och gör det på 1.20,7. Varvet kvar för ledande tre Pancake följt av utvändiga sju Niras Dragonfly. Andra paret bildar två Cashmere Zone tillsammans med fem Semma TT. Sedan är nummer 10 Cheers to You som är trea i andra. Sedan 6 KG Embless följt av fyra Beautiful Girl. Ut på sista bottre. Sen har vi där utvändigt läge en bra bit ner också nio Valkyria. GG avslutar gör ett Vims berätta. De är ute på den sista botten långsidan, sida vid sida. Tre Pancake tillsammans med utvändiga sju Niras Dragonfly. Avvaktar som tvåa i andra spår, det gör fem Semma TT. Halvvarvet är kvar för ledande tre Pancake, sju Niras Dragonfly, fem Semma TT i andra spår som tvåa. Till attack i tredje spår strax fem Semma TT med sig nummer 10 Cheers to You som är tvåa i tredje. Men det är tre Pancake som leder. På väg ut ur den sista svängen så jagar Jean-Man en ny seger och ledaren med tre Pancake försöker skaka av sig sina konkurrenter. De kommer ut i banan. Det är fem Semma TT som försöker. Likaså kommer nummer 10 Cheers to You. Invändigt tre Pancake upp på utsidan. Fem Semma TT, tre Pancake före. Fem Semma TT som försöker och kommer närmare. Tre eller fem den sista biten så galopperar Pancake. Då blir det fem Semma TT.